Prinsessan Madeleine, 42, och maken Chris O'Neill, 50, är sedan i somras bosatt i den svenska huvudstaden med sina tre barn. Dessförinnan levde prinsessan och hennes amerikan i en jättelik lyxvilla under palmerna i soliga Florida. Efter många långa diskussioner kom makarna till slut fram till beslutet att påbörja sina nya liv i Stockholm. Madeleine hade stark hemlängtan och ville bo närmare sina föräldrar, kungaparet, som befinner sig på ålderns höst. Hemma i Sverige har hon kommit in i den svenska vardagen på ett fint sätt, medan maken fortfarande känner sig lite osäker i sin tillvaro. Prinsessan Madeleine delar med jämna mellanrum med sig av bilder från vardagslivet som ger oss en glimt av hur hennes liv ser ut. Tidigare har hon postat bilder på barnen från lyxhotell i Miami och under exklusiva shoppingrundor i stans mest exklusiva gallerior. Men sedan flytten hem till Stockholm är ingenting sig längre likt. På den senaste bilden som prinsessan lägger ut får vi se något helt annat. Den togs under en skogspromenad tillsammans med familjens hund Teddy. Happy Place, skriver prinsessan in till fotot som visar hennes lille fyrfota vän ute i den svenska naturen. Familjen har två hundar, labradudeln Teddy och Havana Isen Oreo. Teddy introducerades för Madeleines följare i mars 2022, medan Oreo adopterades från ett hundhem i Miami senare samma år. Fotografiet av Teddy omgiven av höstlöv illustrerar den nya värld som både han och Oreo nu utforskar. Precis som barnen har hundarna växt upp i USA och får nu anpassa sig till helt annorlunda miljöer och platser. Många följare reagerar på den nya bilden och kommer med fina kommentarer om hur fint Sessan och hunden har det.